skräckromantiken skrevs inte romantiska romaner som vissa kanske tror. Istället var det då som skräcken kom. Genrer som fantasy och äventyr blev allt vanligare. Jag tänkte berätta några korta delar från olika romaner som vissa kanske tror. Det var en gång. Skatten är som gott som ut, mina manar! Styr skutan söderut! Oj, det har jag inte tänkt. I och för sig så var det rätt tid, men ännu inte det jag skulle berätta. Vi provar igen. Det var en gång. En författare och hennes man och en vän till dem åkte upp till Alperna. Det var som en sällskapslek att skriva en roman där den skulle vinna. Vinnaren var Mary Shelley med romanen Frankenstein som senare kom ut 1818. Nu kommer en bit från en annan roman, Dracula, skriven av Bram Stoker, 1897. Denna saga ni nu ska få höra om är skriven av en man vid namn Victor Hugo. Boken heter Ringaren i Notre Dame och kom ut år 1831. Missa inte det!
där för mig. Har du sett dessa personer? Ja, nej, men får jag veta något så ska jag absolut höra av mig. Så, som så. Som så. Men då blir jag tacka om du... Jag tycker det är dags att sluta nu så hon kan sammanfatta! Så, det där var 300 romaner. Frankenstein och Mary Shelley. 1818. Ringaren Notre Dame av Victor Hugo. 1831. Och till sist Dracula av Bram Stoker. 1897. En annan känd författare från romantiken var Edgar Allan Poe. Han skrev både noveller och dikter. En dikt som blev väldigt känd var Korpen, eller på engelska The River. Ja, det var den. Det var allt jag hade berättat. Hoppas vi lär er.